du här mitt i natta? Letar hamsterrotta. Varför har du så stor korg till en liten hamster? Nej, det är inte till hamster, det är till Adam. Adam? Ja, Adam är liksom en orm som ska fånga hamsterrottan. En orm? Ja. En orm? Du är lite giftig. Giftig? Det är klart den är giftig. Annars skulle ju hamsterrottan brotta ner den. Du har alltså tagit in en giftorm i affären? Är du helt dummer i huvudet eller? Ja, det är du ju. Ja. Det var i alla fall tur att jag hann stoppa dig när du släppte ut den. Gjorde du? Det minns inte jag.